Hej, Kent Berglund här, regionchef för Region Norr på Teknikföretagen. Den 14 april sänder vi live på temat elektrifiering. Om Sverige ska klara klimatmålen så är elektrifiering inom flera områden ett måste. Med rätt förutsättningar, som fungerande elinfrastruktur, tillräcklig elproduktion och rätt styrmedel, har svensk industri goda chanser att bli en del av lösningen för att uppnå klimatmålen. Om det pratar vi mer om under vår livesändning den 14 april. Välkommen att följa sändningen på Teknikföretagens hemsida.